Tjena allesammans, Hugansson här och välkommen till Legend of Zelda, Queen of Time. Wonderful. Jag är lite hype. Jag är lite hype för jag har alltid velat spela detta spelet. Det här spelet är ju det som jag har sett mest utav Zelda-spelen. Det finns ju massa olika och jag har frågat runt vilket ska jag spela först, vilket är bäst att spela först. Jag vet inte, jag har ju aldrig spelat Zelda innan. Det här är the first time. Jag har aldrig själv aldrig spelat spelet. Jag har sett andra som... Jag har aldrig sett hela spelet, har jag aldrig gjort. Kan jag använda musen? Nej, kan inte. Det här är på emulator på min dator. Så jag kan inte kontrollera så himla bra. Okej. Det gick till en användaren. Ska vi se. Mitt namn är ju så mycket som Hugo då, va? Så vart har vi O? Ja, vi kan ju inte blanda stora och små. Det borde jag ju tänkt på. Vi kan inte blanda stora och små. Det borde jag ha tänkt på. Rimma lite kanske. Jag har testat ljudet nu jättemycket. Och jag tycker fortfarande det är lite högt. Men jag får se hur det blir. Annars får jag fixa det tills nästa gång. Där! Hugo har vi där. Hugo är en lirare, så att säga. Han är bäst i sin klass. Okej. Okay. Tre hjärtan har jag. Yes. Okej. Okay. X lika med A. Som sagt, jag kan inte kontrollerna. Jag kan inte storyn, jag kan ingenting. Men jag vet att det är sån jäkla bra musik. Och det är sånt härligt spel. Alla tycker om detta just Ocarina of Time. Jag vet att det är välkänt och det ska vara väldigt bra. Jag själv har sett väldigt lite av det, men det är detta jag har sett mest utav. Jag är inte bra engelska läsare. För de som har följt mig vet att jag inte kan uttala engelska korrekt. Så det är ingen idé att jag ens försöker. Så att ni får helt... Ja, ibland kommer jag säkert läsa, men det kommer ju bli väldigt knäppt. Så, alltså kolla, jag förstår all engelska, va? Men jag, om jag ska uttala det själv, då blir det väldigt fel. Aj. Han! Oh my god! Är det en dröm det här, eller? Eller vad var det? Navi, where are you? Come hither. Yes. Hi there, Captain. Oh, Navi the fairy. Listen to my words. The words of the Deku Tree. Does true sense it? The climate of the evil descending. Open this realm. Malevolent force, ever new, a mystery to attack our land of Hyrule. For so long, the Kukiri forest, the source of life has stood a barrier, deterring outsiders and maintaining the order of the world. But before the tremendous evil power, even my powers, is as nothing. It seems the time has come for a boy without a fairy to begin his journey. The youth is... Hur man uttalar det? Whose destiny it is to lead hero. Jag vet inte, är det elvan eller det där? Den där fen där, eller vad det nu är som pratar, eller vem är det som pratar? Okay, to the path of the justice and truth. Rättvisa och troligt. Navi, go now! Okay, nej. Den där har jag ju lärt mig i Navi, den där lilla blå krabaten där. Så att det är någon som säger detta till honom då. Navi, go now! Find! Hitta vår unga vän och... Visa honom. Guide him to me. Visa han vägen till mig, så att säga. I do not have
much time left. Så här svänger sig där. Fly no Navi, fly. The fate of the forest. Nej, the world depends upon thee. Jag vet inte om jag uttalar det rätt. Som sagt, jag har förvarnat nu. Jag är inte bra på att uttala engelska jämt. Men jag förstår. Oj, vad är det här? Oj, vilken fin liten by. Hello. Hello. Tjoho. Hej, ja men tjena. Nej, vi letar efter oss just nu. Oj, där. Ni är rakt in i stängslet. Men vänta, får man flyga in i andras hem så där bara? Här kommer Navi då. Här ligger vi och gussar i sängen. Jag gillar så att... Hello! Hallå Hugo! Hallå Hugo! Vakna nu då för helvete. Är du god eller? Ligger du och slår mitt på dagen? Oj man med det. Så här, jag gillar att så här skärpan på själva Link och Navi är värsta grym. Och bakgrunden är helt syndigt. Typ, oj, jag har tappat vatten på... Ja. The great Doku Tree wants to talk to you. Hugo, get up. Kom igen nu, för 1000 gubbar. För 17 gubbar. Hey, come on. Come on. Candleless destiny really depends so much as a lazy boy. Lazy boy. Lazy boy. Hela världen. Alltså, vi har makten i Links händer, så att säga. Vi är Link, så att... Why not? You finally woke up. Oh, äntligen. I'm Navi, the fairy. Hallå. The great Doku Tree asked me to be your partner. Varför är partner så här rödmarkerat? From no one. Nice to meet you. Han bara... The great Doku Tree has summoned you. Eller något. So let's go. Let's get going. Det är typ samma sak. Right now. Ja, yes, nu. Nu på en gång. Oh, jag får styra. Oh, kolla här. Kolla här. Åh, herregud. Kan jag använda musen till något? Nej, det kan jag säkert inte. Som sagt, jag kan inte knappa den här. Oj. På X så flyger den ut. Jaha, det kanske är om man... Aha. Nej, vänta. Oj. Så om jag klickar på den när jag står stilla, då kommer Navi ut. Och så. Fast om jag går och använder X, då snurrar jag. Kokiri forest. Kokiri. Låter lite finskt. Typ. Kokiri. Kokiri forest. Den kommer här. Jaho! Jaho! Hej Hugo! Tjena! Vem är du då? Kan det vara Malin? Är det du som är Malin? Wow, a fairy! Ha, har du också en... Best friends forever! Finally, a fairy come to you, Hugo! Jajamän, äntligen! Wow! It's great news! I'm so happy for you! Thank you very much! Oh, holy crap! No, you're a true Kokiri, Hugo. Is that right? The great Doku Tree has summoned you? Can we do this? Can we do this, bros? 100,000 likes. It's quite an honor to talk to the great Doku Tree. I'll wait for you here. Get going. Go to the great Doku Tree. Do it now. Okej, puss Malin. Malin. Kolla, vad flyger det om lite apus. Jag kan inte gå närmare henne heller för den delen. Okej, men du får det bra. Kul att träffa dig. Vi är nog bara vänner, du och jag. Så har det grej. Och så har vi en liten karta där nere. Kul. Ja. Hej! Vem sa hej? Tack. Vänta, va? Tack. Aha! Kolla här, den blå grejen ändras. Vänta, va? Det är en blinkande grej där uppe som det står Navi. Den blinkar och stör mig lite.
Men jag testar olika knappar här. Oj, oj! The Great has summoned you. Please follow me. Jo. Det händer på... Okej, på Q kan jag ta fram och ta bort kartan. På V... Ah, nej! Seriöst? Varför skulle jag vilja ha det här? Det är ju typ bara tittarläge. Oj. Jag kan inte gå heller för den där. E, S... Nej! Okej! Nej, vi försvann nu. Yes. Get. Jag vet inte vart vi ska riktigt. Jo, vi ska till trädet. Det ser ut som att det är ett stort trä här borta. Kan jag hoppa? Okej, om jag håller inne den så... Okej. Det här. Yeah, boy, boy. Okej. Men om jag går så... Nej, jag vill hoppa. Jaha, man kan simma. Haha. Kolla här, vad gör alla? Jag glider. Men jag vill inte prata med dig. Hur är vägen? Hey you! Mr. No Fairy! What's your business with the Great Oak Tree? Det ska du ta skit i, tycker jag. Without the fairy, you're not even a real man. Så ser han värsta oss. What? You got a fairy? Say what? The Great Oak Tree actually summoned you? What? What boy? Why would summon you and not the Great Mido? Mido. Vad var det för kastnamn? Den andra tjejen, grönhåriga tjejen, sa vad hon hette. Jag har ingen aning. Hon kommer få heta Malin, helt enkelt. This isn't funny. Nej, nej. Synd för dig, Mido. I don't believe it. You aren't even fully acute yet. Nej, nej. Jag vaknade i morse och... Ja. Who do you think you are going to help the Great Oak Tree without both a sword and a shield? Really? Ready? Really? Really? What? You're right. I don't have my equipment ready. But if you want to pass through here, you should at least equip a sword and a shield. Ja, det borde faktiskt. Shush, shush! Kasa han bort mig. Shush! Bort, Halvsson! Bort! Ja, okej. Yes, ja, okej. Yes, det är så det ska vara. På det viset. Åh, vad är det här? Ooh. You see a small mound of the soft soul here. Jaha, okej. Det var så nödvändigt att jag skulle klicka på den. Hey Hugo, look this way. You look even here with, and walk to me with awe. Jaha. Nu förstår jag inte riktigt. Jag kan ju bara, kan jag inte bara gå? Vadå? Hon sa någonting med Z och A och sådana grejer. Men... Nej. Men vadå? Snackar hon? Ska jag upp till henne eller vad? Jag fattar inte riktigt. Jag skiter nog i dig. Äger det här? Kokiri shop. A kokiri. Vem är det här då? Hallå, mitt namn är Hugo. This is shop. It sells things you can get in the forest for free. Tee-hee. Det här är shoppen som säljer grejer som du kan få gratis i skogen. Do you know who to use a deco shield? Tehe? When you get a shield, press start to get an subscreens. Select... Jag tycker det är jobbigt att de säger
olika grejer, så har inte jag I och Z och R och sådana grejer. Den här gubben är ju rolig. Titut! Titut! Hallå? Hallå? Okej. Okay. Oj, kolla här då. Har jag ens cash? Om jag testar köpa den. Bye. Nu är det en täv. Nej, jag har noll. En stor nolla va? Hur pratar jag med henne då? Prata med henne då. Prata med henne då. Alltså, kontrollerna är jättejobbiga, tycker jag. Alltså, är det meningen att jag ska hoppa upp till henne, eller? Nej, vi skiter i det helt enkelt. Vad är det röda på kartan? Vad var det? Oh, you have a fairy now. Ah, grattis. That's great. What? You've been called by the... He may give you a special gift, tee-hee. Because the great Ducatry is our father. The forest guardian. And he gave life. To all of us, Kokiris. Herregud. Här har vi en lirare. Kan vi prata med liran? Liran, kom igen. Yes. By the stone. Eller, by the stone. Pick it up. By the stone. Pick it up. Min old Mido. He made me pick up the rock in front of his house. Ja. Okej. Okay. Vad står det på den här skylten då? Jag kommer från Amerika. House of the great Mido boss. The boss of Kuki. Aha. Här är var det ledan? Kan inte jag öppna här eller? Open. Jag kunde. Vi bara går in hem till Mido och bara stjäl hans grejer. A green one. Woohoo. Ska vi se, det open. Man älskar hur han öppnar lådorna. Bara sparkar lite lätt på dem. Oj, a recovery heart. Okej. Okay. Alltså det är ju välkänt va, att man alltid kan göra någonting med krukorna. Men det kunde man inte här. Sämst spel. Inte 10 av 10 kan jag säga. Oh! Fasiken, jag trodde jag hade hittat en hoppknapp. Oj. Oh! Okej. Hitta massa olika grejer här. Oj. Jag kom åt massa knappar medan jag höll på. Men nu tror jag det är normalt igen. Knäpp. Ha, nej. Jag vet inte riktigt vart jag ska. Här har vi ett hål. Okej. Okay. Här stod... Vem är det här? Är det också Mido? You're not allowed to leave the forest. Said if Cookie leaves the wood. He or she will die. What? The forest folk shall not leave these woods. What? Okej. Vad är det röda på kartan? Ser du? Är det... Jag förstår inte riktigt. Här har en till lirare. Hej på dig. Oh, fairy, finally come to you. Now you have a lot to learn. The best place to go to learn some skills. The training center. Okej. Är det här då? Oj. Ska vi se.
Know it all, brothers. Kan vi också gå in och kika lite? Alltså, ser alla ut som Mido? Eller är det också Mido? Kan jag få prata med dig? Can I teach you about the icons at the top of the screen? About the yellow icons? The three yellow icons. The three, yellow icons in the upper right are called C icons. They display the things you can use with... Ja, vänster ner och höger. Agatha, C bottom item. Go into the select and subscreen the C. Ska nu lära mig om de blå också. Eller vad var det? Nej, röda kan... nu minns jag inte riktigt. The yellow and the blue. Blah, blah. The blue icon at the top in the screen are called action icon. The action icon shows you what action you will perform when you press A. A. Stop in many spots to see the different thing you can do. Hej då. Här har vi en kroka. En kroka. Ska jag fan kasta på dig, Milo? Tog jag upp den? Nej. Den ligger där. Jag tog upp den nu. Jag hörde jag. Jag hörde att jag tog upp den. Kan vi... Hallå? Eller det kom en ny där. Grab. Fel knapp. Oh. Men alla ser ut som Midos. If we want to lean about the map. Eller nej? Nej! Det, alla ser ut som han... Oh, sorry bro. Jag vet inte vad han heter. Han som lyfter en sten. What do you want to know about? About the map, about the map. Don't ask. Hej då. Jag vill aldrig se... Det vill jag aldrig se mer igen i hela mitt liv. Do you know you want to know to use... Who to use? Yes, I know. I want to know. If you press up, can you change your view? In a place like this. Ja, orkar inte med er allihopa. Also, when Navi is displayed in upper of the screen, Navi, the fairy, want to... Talk to you. Du lyssnar inte. Okej. Så den knappen är... Okej. Yes. Okej. Här får jag liksom svar på grejerna. Nu går jag härifrån. Hej då. Men vad är det där för röd grej? Den som kan sälja mer, mycket mer än vad jag kan. Jag kan ju inte ett smack, va? Det är första gången jag playar, så att säga. Kan ju gärna komma med lite tips och tricks. Här har vi häckar. Grab. Kan man grabba? Det trodde vi på. Okej. Okay. Varför? Okej. Okay. Där kan vi grabba. Kan vi grabba den då? Ska vi se. Det kan vi inte. Den typ, den blåa grejen vill någonting, men... Oj. Ja. Hold in. Hold off. Jaha. Vänta då. Nej, men sluta nu. Så. Vart är vi på väg? Jag vet inte. Hallå! Jag önskar ju att man kunde vrida skärmen. Okej. Kan jag grabba den? Nej. Det kunde jag inte. Nej. Oh, det är en sten där! Åh gud, vad rätt jag har varit! Vad står det här då? Nej, men nu hann jag inte läsa. Får vi börja om. Viewpoint target when you have a new object that you can just look forward. Uh,
Jag tror ju på alla de som... Jaha. Åh, vad rädd jag varit igen. Här har vi... You got the Kikiri sword. On the acceptance way. Select the... This is the hidden... Jag har en tre kvarts hjärtan har jag kvar. Ska vi se. Då gick vi in på enter. Enter. Quest status. Här. Bump. Nu har vi ett svärd. Game save. Gött. Gött. Nu får... Okej. Gott. Du. Kan jag använda den? Zelda? Nej. Du, nej. Inte Zelda. Link menar jag. Men Hugo menar jag. Hugo är ju namnet. Det är ju sant. Nu har vi varit inne här. Kan vi prata om honom? Han rör sig lite lustigt. Hey! Let's work some... vänta, vad säger du? On some mute. Hop side. Press R. As you move right or left. Ja. To do a backflip. Just det. Roll attack while see target. Press A. I'm blue. Sluta prata med mig. Du har alltid varit jobbig. Så. What? Vad hände där liksom? Vad det här? Kom hit då! Ja, kaxar du eller kaxar du? Hur hoppar man ut ur det här läget då? Så, okej, jag bara springer därifrån. Yes, okej, då vet jag. Då vet jag det. Nu har jag ett svärra här då. Behövde jag båda grejerna förresten, eller behövde jag... Vad skulle jag använda den här till? Oho! Jag får ju massa cash. Oj. Kasta. Här då, kanske jag får mer. Kanske. Som sagt, jag är ju helt ny på spelet då. Så att jag får faktiskt äventyra lite. Ni kanske sitter och stirrar på mig och liksom... Men Hugo! Du slösar lite på tid. Men som sagt, det är första gången jag spelar faktiskt. Så att jag känner det att... Första momenten, jag får äventyra lite för tusan. Här har vi de här också, det är ju välkännande. Jag kan smaka till dem så får jag lite cash. Men inte alltid då. Vad står du och försöker lyfta den för? Watch me, Mudo made me cut the creek. Jaha. Told Sario he would do it so she... Okej, like. You and Sario are close friends. Ah, Sario kanske hon heter, hon med grönt hår. So will you help me cut the grass? I let you keep anything that you find. Well, jag har redan kuttat. Den är ju min. Ja, det är ju redan bort. Men alltså, jag försöker ju kutta dig också. Kutt. Men nej. Okej, vad finns här inne då? Men det är ju ingen idé att ta massa hjärtan. Det kanske var jätte... onödigt att jag tog dem nu. Kanske behövde de någon annan gång. Nu är de tillbaks.
Ja. Jag vet inte. Vad finns här nu? Jag kommer hem till någon och bara krossar hennes krukor. Ja, men Hugo, du har alltid varit så gästvänlig. Ja. Det är ju pratar vi med. Du är snygg. Kan jag få en puss? My sister took some rubies and went shopping at the store that has a red roof. Teehee. Speaking of rubies, a green one is worth one. The blue one is worth 5 and the red one is worth 20. Okej. Tack så mycket att du lärde mig det. Så gröna är värda enna. Blåa är värda 5. Ja, men sluta nu. Hoppa upp. Sluta. Kan jag få komma förbi nu? You want to pass through here? Jag vill shish. Jag ska shisha dig till himmelen. Till himmelen. Wow. Här kan man gå upp. Här kan man gå upp. Vinkeln är så dålig. Vinkeln är inte bra, kan jag säga. Oj. Konsolerna är också så jättedåliga typ. Jättesvårt att styra ibland. Okej. Okay, mm. Se, här är vinkeln jättejobbig. Så jag får liksom gå zigzag. Oj. Här står du. Kan jag få prata med dig då? Hallå? You come all the way up here. You're a real man. Okej. Okay. Look, isn't a new if you practice, change your waypoint. Okej. Okay. Så. Åh, kolla vad fin hon är. Här kan man ju gå upp. Där upp. Hej på dig. Nej, vi ska gå nu. Men hur... Ja, just det. Det är ju bara för mig att... upp här. Så. Kan man klättra upp här? Nej. Det kunde man. Vänta, det är en blå där. Jag vill ta den. Jag har råd att köpa en skuld nu. Det var ju det de sa att man kunde göra. Köpa en skuld. Så. Vad är det här? Den tittar vi på. This statue has one-eyed gaze. Pierce into your mind. Ja, okej. Okay. Vi går in här då. Nej, jag vill läsa vad det är förresten. Först. The Lost Woods. Okej. Okay. Okej. Oj. Åh! Nej, det är någon slags labyrint. Nej? Okej. Okay. Så bak leder ut igen. Fram leder ut igen. Oh. Är någonting jag ska göra eller? Han försvann. Vänta, om jag ställer mig här på igen. Okej. Okay. Men i alla fall,
Jag har sett att tiden har gått väldigt fort nu. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi gör så länge. Tack så jättemycket för... Jag kommer... Vänta, vi klickar på save. Hur klickar jag på save? Hur klickar jag på save? Klickar jag där bara? Yes, I want to save. Så. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Åh, det här klippet kanske blev lite väl långt. Jag vet inte, jag minns inte. Men i alla fall, Zelda. The Legend of Zelda, Ocarina of Time, eller hur jag uttalar det. Superkul. Så får ni kommentera på första klippet. Jag kommer snabbt som tusan redigera det här, fixa till det här som ett klipp, lägga ut det. Och så får ni se det idag. Ni får se det idag. Om jag hinner, klockan är 6:30 nu. Så att jag får lägga i. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte gilla, dela, kommentera, prenumerera, klicka på bjällklockan. Och säg hur jäkla bra jag är. Hur jäkla... Jag spelar först Donkey Kong. Oh my god, ett så stort, bra spel. Wow, Donkey Kong, det är bra. Och sen kommer jag... Hur ska nu Hugo klå det här masterpiece-idén han har kommit på? Jo, han spelar allas favorit. Zelda Ocarina of Time. Ja, han är så bra. Han är så listig den där Hugo. Han är så rolig också. Rolig, snygg och vacker. Ja, så. Men, ha det bra nu allihopa.